Så, välkomna allesammans. Nu hoppas jag verkligen att vi får ordning på det här idag så att allt ska börja precis där det ska och som det vill. Jag hoppas nu att det ska höras ordentligt. Ni får gärna skriva i chatten om det skulle vara så att det strular. Jag ser att det inte var något alldeles nyss, men jag har satt på ljudet nu så förhoppningsvis är det igång. Välkomna hit, Hanna Jonsson heter jag och jag är lärare för Peron-Rigo i Sverige. Jag är utbildad hudterapeut sedan 2006 och jag har arbetat med vaxning under hela denna tid, så jag har mycket erfarenhet i bagaget. Jag började arbeta med Peron-Rigo för 2,5 år sedan och har fullkomligt förälskat mig i deras vaxsortiment. Under åren så har jag även drivit egen salong. Så jag har haft salong här sedan 2010 i Nybro. Ligger i närheten av Kalmar, så långt ner i Sverige. Jag har även utbildat mig till hudvårdslärare. Så jag har arbetat på en gymnasieskola som lärare tidigare. Och nu har jag börjat frilansa lite och jobba här åt Peron-Rigo. Och idag så ska jag ta igenom nu Peron-Rigos introduktion här. Vi kommer gå igenom de här 5 stegen med vaxning för dem. Och nu ser jag att alla är med också i vårt webbinar. Och har ni några frågor eller funderingar så får ni jättegärna skriva era frågor under tiden. Jag vet att det kan vara en liten viss fördröjning i när jag pratar och det ni hör och läser så att jag kan se det. Så att bara skriv i så fall i chatten. Och jag har svårt att se chatten på Facebook. Gå gärna in på YouTube i så fall och skriv där. För jag har lite svårt att hålla koll på båda chattarna samtidigt. Men då kör vi igång. Och det första vi ska kika på nu, det är lite små roliga fakta om just hårborttagning. Och nu är inte alla anpassade helt för Sverige, men jag håller på och försöker få fram de siffrorna också. Men varje år så tar man alltså bort 12 000 ton kroppsbehåring. Och det är ju överallt i världen som det sammanlagt blir 12 000 ton. Så det är väldigt mycket hårborttagning som sker. 735 miljoner vaxbehandlingar sker enbart i Frankrike. Och här hoppas jag vi så småningom ska kunna få fram även hur mycket det är i Sverige. Peron-Rigo är ju ett franskt märke så att de har bäst koll i Frankrike såklart. 61,3% representerar vaxet utav hårborttagningsmarknaden. Så vi har stor potential att utöka detta. Vi har nya vaxer som kommer hela tiden, vilket gör att vi kommer kunna ta oss an fler människor och olika grupper som kanske inte har haft möjlighet att vaxa innan, de som varit väldigt känsliga, människor med tatueringar och så vidare. Där har vi fått fram nu vax som är mer anpassade för de här olika hudtyperna. 99% av alla kvinnor tar bort någon form av kroppsbehåring. Och det kan vara allt från att noppa bryn till att ta bort under armarna eller benen eller så vidare. Och bara 10-12% av alla kvinnor går på skönhetsbehandlingar på salong. Och det är ju här vi har chansen att kunna få in fler och fler människor och även såklart män. Det ser man idag i Sverige att det har ökat jättemycket. Marknaden för att män går och vaxar sig, de vaxar ryggar, de vaxar bröst, det är många simmare som vaxar ben. Så att det ökar hela tiden, även den delen av marknaden. Så vi har jättestor potential. Globalt säljs, här ser jag att det blivit lite felskrivning, men globalt säljs hårborttagningsprodukter för 1195 miljarder euro. Så det är extremt stort belopp som är rullians av ute på marknaden när det kommer till hårborttagning. Och här kommer vi också gå igenom lite kort idag om vad ni kan sälja ut till kund också för att öka era marginaler när det kommer till vaxning.
48% av försäljningen sker i salonger. Och då är det ju med behandlingar, med produkter och så vidare. Så att vi kommer gå igenom lite vad det är man kan sälja ut till kund och vad man kan rekommendera kunder att göra hemma. För hemmadelen, hur man sköter sig emellan vaxningarna, är en jättestor del av att få bra resultat i vaxning. Då ska vi se. Och vad gör en kund? Vad gör att en kund inte återkommer för en ny vaxning? Då kan det till exempel vara att resultatet inte matchar förväntningarna. Och här är det super viktigt att man hela tiden konsulterar med kunden och förklarar innan behandlingen vad det är vi förväntar av dem. Att man skriver det klart och tydligt i sina rekommendationer, hur långt håret ska vara. Jag brukar alltid rekommendera mina kunder att håret ska vara 4-5 mm långt för att man ska få bästa resultat. Sen kan det också vara så att det är lite knepigt när håret är för långt. När man gör intimvaxning eller bikini till exempel. Är håret för långt så är det inte alltid att man kan omsluta alla hårstrån ordentligt så att man får med dem. Och då kan det också bli en smärtsammare behandling. Så det bästa är om kunder som har lite längre hår kanske har ansatt lite grann innan. Eller så får man göra det när de är på plats. Men rekommenderar alltid kunden att ha 4-5 mm hår när de kommer. 4,5 till 1 cm. Längre så rekommenderar jag inte heller. Det som händer om det är för kort, det är ju att vi får ju inte helt enkelt inte med det med vaxet. Och det är viktigt att ni förklarar för kunderna, för kommer de med för korta strån, då behöver de veta det direkt att de här är för korta och kommer inte följa med. Jag kan plocka så mycket jag hinner med pincetten, men du kommer troligtvis inte få det resultat du är ute efter. Så antingen där så ber man kunden återkomma vid ett annat tillfälle, eller så gör man så gott man kan. Man får ju diskutera det med kunden. Men var noga med att förklara vad de kan förvänta sig beroende på hur håret ser ut. Och likadant så att de kanske pilar huden innan de kommer. Det är också för att vi ska få bort alla döda hudceller, det blir ett bättre resultat och det minskar risken för inåtväxta hårstrån. Det kan vara också då att man inte fick någon personlig service. Och förhoppningsvis alla ni som är i den här skönhetsbranschen har väl en liten känsla för hur man ska bemöta kunder. Men det är inte alltid jättelätt och det kan vara något man får jobba med. Men här är det viktigt att man bemöter kunden på ett bra sätt och de ska ta av sig kläderna och de ska känna sig trygga i behandlingsrummet. Så att hela tiden vara med kunden, att samtala på ett bra sätt och att de ska känna sig trygga. Så att ju säkrare du är, desto säkrare och tryggare känns det ju för kunderna. Nästa del är också att de inte fick någon information om skötseln hemma. Och detta är en jätteviktig del i behandlingsprocessen. För att resultatet ska bli så varaktigt som möjligt och att kunderna ska vara så nöjda som möjligt, så är hemmavården jätteviktig. Och det kan ju handla om vad du rekommenderar mellan, alltså hur lång tid det ska vara emellan behandlingarna, då vad de ska göra, hur noga det är att man pilar sig innan man kommer på behandling, att man sköter de här 24 timmars rekommendationerna efter, att man inte pilar huden direkt efter, inte smörjer, inte solar, inte badar i klor och så vidare, sådant som kan ge uppskov till att man får inåtväxta hårstrån eller inflammationer eller så i hårsäckarna. Så där är det jätteviktigt att tänka på att man är noggrann med att ge skötselkoden för de närmsta 24 timmarna. Det är också noga med att hon ska smörja sig. Parole Rigaud har ju produkter för hemmavård. Vi har både lotion och serum som minimerar hårväxten och gör det långsammare och tunna ut håren. Vi har även ett serum som är för att minska, som är lite pilande, som minskar risken för inåtväxta hårstrån. Och vi har också peeling, vi har lugnande gel och sådant som man kan ha hemma mellan behandlingarna. Och ju bättre kunderna är på att sköta mellan behandlingen, desto bättre kommer ju också resultatet att bli.
Det kan också vara så att en kund inte återkommer därför att de fick ingen känsla av att de fick någon bra kontakt. Många kan ju bli obekväma i att de ska klä av sig, och särskilt vid intimvaxning. Vid intimvaxning så brukar jag förklara vad det är vi ska göra, och kunderna brukar få sin intimservett och gå och tvätta sig, och så brukar jag låta dem faktiskt byta om, klä av sig och lägga sig själva med en handduk över sig. För en del kan vara obekväma att klä av sig allt när någon annan är i rummet. När man sedan har lite bättre kontakt så tycker jag självklart att man kanske kan vara i rummet när de klär av sig för ben och så vidare. Men just att man måste känna av kunden lite, vem är det som kommer och hur man kan agera med dem. Alla är inte jättebekväma att klä av sig. Så att man kanske håller upp en handduk, att man talar på rätt sätt och bemöter dem på ett sätt som gör att de känner sig trygga i och med att de är avklädda och vi även kommer utsätta dem för smärta. Men det här är lite saker som man just kan tänka på för att man ska få kunder att återkomma. Ge rekommendationerna och boka gärna in en ny tid när de går därifrån att ni rekommenderar. Oftast brukar jag säga mellan 4 till 6 veckor beroende på om de är nya på att vaxa eller om de har vaxat lite längre tid. Är det en ny kund så brukar vi också vara noga med att förklara att första gången du vaxar så kan det vara så att håret växer ut lite snabbare i och med att håret inte är i samma växtfas. Och då kanske de behöver komma tillbaka redan efter 2-3 veckor. Medan att när man gör det regelbundet, ju längre tid kan det gå emellan vaxbehandlingarna. Och detta är också viktigt att säga till nya kunder så de är medvetna om det. Att första gången, eller du inte har vaxat på hela året och så vaxar du precis en vecka innan du ska på utlandssemester. Då kommer det ju växa ut medan de är iväg. Så där kan det vara bra att förbereda att du i alla fall har gjort det 1 eller 2 gånger innan du ska på semester. För att håren ska vara i rätt växtfas och växa ut lite mer på samma gång. Så ofta så brukar jag rekommendera kunderna att börja vaxa sig nu inför sommaren så att de verkligen kommer i rätt växtfas inför sina semestrar och så. Sedan har vi då de här 5 stegen vi ska gå igenom idag. Och det är då de 5 stegen för att göra varje vaxbehandling till en skönhetsbehandling. Och för oss så gäller det att vi ska se till att ha den perfekta basen, alltså den perfekta vaxbaren. Med de vaxer vi behöver för både varmvax och för remsvax, socker, roll-on, vad man nu vill använda sig av. Men man ska hitta de vaxerna som passar till just dig och den typen av vaxning du utför. Sedan är det också hur vi diagnostiserar kunden. Alltså vad vi har för mediciner och vad de har för hudproblem. Om det är något särskilt som man behöver tänka på. Det är också viktigt att man ska fokusera på kunden, alltså att man inte ska hålla på och prata om ditten och datten och då bli ofokuserad på sin vaxning. Att det är viktigt att fokusera på det man gör i första hand. Och är man lite osäker så att man blir att man upphör med vaxningen under tiden man lägger på vaxet för att någon pratar med en eller man ska svara, då kanske det är bättre att man säger det till kunden att jag behöver koncentrera mig lite. Hudvård är halva behandlingen, alltså vad vi använder för produkter i samband med vaxningen. Och sedan är det då råd och guidning i skötsel hemma. Så vi kommer gå in på de här nu under det här webbinariet och kika lite närmare på de olika områdena. Och det första vi ska kika på nu är den perfekta vaxbaren. Och detta är väldigt individuellt. Det är så olika vad man trivs med för typ av vaxning och för vaxer. När man är van vaxare så vill man oftast ha fler och fler vaxer för att komplettera beroende på vad man har för typ av kunder och vad de har för typ av för hudtyper. Det kan vara att du har män med grovt hår, det kan vara att du har kvinnor med fjun, det kan vara för att göra intimvaxning, vi vaxar i ansiktet, vi vaxar armhålor. Det finns så många olika typer av vaxningar man kan göra. Och likadant så har vi ju sockervax och rollonner och så här. Så att hitta den perfekta vaxbaren, det är
kan vara lite knepigt i början. Och det som jag tycker är så roligt med Perronner igår är att vi har så mycket att välja mellan. Vi har 13 olika varmvax. Vi har 7 olika remsvax. Vi har, ska vi se om det är 10 eller 12. 12 tror jag det är till och med. Olika sorters roll-on-vax. Så vi har så mycket olika att välja mellan. Och nu ska jag försöka vägleda i lite vad som kan vara bra att börja med, att starta upp med när man börjar med det här märket. Och vad jag rekommenderar. Jag själv har ju har ganska många olika vax hemma. Det är väl lite fördelen i och med att jag får äran att jobba med det på det här viset. Jag får ju testa och känna och klämma på väldigt många olika vax. Och vi har ju vaxer som är med doft och vi har vaxer utan doft. Så det där är också en smaksak om man vill ha något som doftar eller om man vill ha något som är neutralt. Jag personligen har ju väldigt mycket olika typer av behandlingar i mitt behandlingsrum. Så jag har valt att använda doftfria vaxer just för att jag inte vill att det ska ligga kvar så mycket aromer i rummet. I och med att jag kanske gör en ansiktsbehandling efter som har helt andra aromer. Så för min del så jobbar jag gärna med de vaxerna som är lite neutrala i dofter. Men det är ju helt olika. Jag älskar ju dofterna på till exempel Essential Rose. Den är ju helt underbar. Så har jag inte så mycket andra behandlingar, då kan jag ju plocka fram dem. Men det ultimata brukar vara att ha 2-4 olika vaxer. Man ska tänka på att man har vax för känslig hy. Just i och med att många är känsliga, särskilt om man vaxar i ansikte. Eller om man har på, alltså, kunder som blir rätt röda och irriterade när man vaxar på benen och så. Då är det bra att ha vax som är lite för känslig hy. Och sen är det bra att man har ett remsvax eller roll-on-vax för ett större område. Och det måste ju inte nödvändigtvis vara ett med känslig, för ofta är man inte lika känslig på de större delarna av kroppen som man kanske är i ansiktet eller under armar eller så. Men du behöver ju i alla fall ha ett remsvax eller roll-on-vax, det är nummer ett. Sedan så, jag har valt att ha 3 olika varmvax hemma. Och jag har ett för intimvaxning, därför att det torkar lite snabbare. Och sen har jag ett vax som jag har i ansikte. Och det är lite mer trögflytande. Just så att man inte ska, om man kör till exempel ögonbrynen, så ska det inte rinna ner på ögonen eller i fransar eller så. Utan jag placerar det lite trögflytande och lägger sig där jag vill ha det helt enkelt. Och sedan har jag ett vax som är väldigt flytande. Som jag kan dra på lite större områden där jag ändå vill använda varmvax. Det kan ju vara en del, ibland när man gör armar så kan det vara lättare att använda varmvaxet som inte blir lika kladdigt som det blir med remsvax. Eller en del ryggar, om man har en rygg som kanske är lite känslig, inte van vid att vaxa, så kan det vara superbra att använda sig av varmvax till det. Så jag själv har 3 olika varmvax och sen har jag ett remsvax. Så de 4 är ju liksom min normala som jag har inne i rummet på vaxbehandlingar då. Men vi ska kika lite närmare på de vanligaste vaxen som vi brukar använda. Och några av de vaxen som har blivit favoriter bland de som använder Perronner Go, det är Euroblonde och Boudoir. Och Euroblonde, det är ju det vaxet, absolut ett sånt vax som jag skulle rekommendera att starta med om man inte är så van att vaxa vid varmvax. Euroblonde är lite honungsaktigt i konsistensen. Det är lite trögare att applicera ut. Man får ut det lätt, men det är lite trögare i konsistensen. Så det är perfekt just när man vaxar i ansikte, armhålor. Alltså du kan ha det till allt. Det är ett så här all around vax. Så det är jättebra att börja med när man är ovan, som sagt. Och sedan har vi Boudoir. Det är lite krämigare i texturen. Det har lite en svag doft i sig, men det är ändå anpassat för känslig hy. Det tar de här lite längre stråna. Långa, lite finare strån.
Så det kan man mycket använda de som har väldigt fjuniga ansikten till exempel, är det super att jobba med. Armhålorna, om man ska göra andra områden som armar och så kan man absolut använda det. Och sedan så har vi för lite känsligare hy så har vi fiorella och kristallin. Båda dessa är veganska. Så de har syntetisk resin i sig, vilket gör att vi har, alltså de är veganska och båda är mycket flytande. Så de blir väldigt, väldigt tunna vid appliceringen. Det man kan tänka på med de här är att använda till exempel när du har känsliga personer. Det går även bra att använda ansiktet, men då rekommenderar jag att man är lite mer van vid att hantera varmvax, eftersom att de är väldigt flytande, de rinner lite lättare. Men när du är van vaxare så kan du absolut ha dem i ansiktet också. Men annars är de bra till lite större områden som du vill vaxa med varmvax. Så kristallin är det jag har hemma, för det är doftfritt, och fiorella har lite doft i sig. Och de kan man ju då använda, till exempel om du vaxar armar, eller du vaxar rygg eller nacke eller så, där du kanske inte vill använda just remsvaxet, eller du vill använda för de som är lite känsligare i hyn. Och sedan har vi då lite olika specialvaxer. Vi har ju nu fått in det här nya tatueringsvaxet, och detta vaxet är anpassat just för att vara lite pilande och framhäva tatueringar, så att det skadar liksom inte huden överhuvudtaget, utan det förfinar tatueringarna helt enkelt. Och tattoo är lite krämigare i konsistensen, men det är väldigt lätt att applicera, så just när du ska jobba med olika tatueringar, alltså har du tatuering på benet så kan du ju vaxa med det på de områden tatueringen är, och så kan du ta remsvax på resten. Om man då inte vill använda det på hela benen, det blir lite produktutgång där. Men det är super att använda på tatueringar, och här har vi även en helt ny serie med anpassade produkter för tatuerad hy. Så vi har både en rengöringslotion innan, och vi har en lotion att ha efter som tillhör den här serien. Och det kommer ni se om ni går in på och kika på webbshoppen Insight Cosmetics Group, på Per Henry Gå webbshoppen där, så kan ni läsa lite mer om de produkterna. Och vi har även på YouTube, så tror jag att vi ska ligga en video om tatueringsvaxet också, där ni kan gå in och kika sen efteråt och se vad ni tror om att. Men jag är jätteförtjust i det. Vi har börjat använda det nu och det blir superfina resultat. Sedan har vi Essential Rose. Och Essential Rose är en sån här superpopulärt vax att använda. Nu tappar jag ord här. Jag pratar så mycket så jag blir lite torr i halsen. Får nog ta en liten klung. Men Essential Rose kan ta de här korta, stubbiga håren. Det är det vax som är bäst anpassat för att ta dem. Och det är ju många som kommer, som har de här små skäggstubben, alltså många damer som kommer ha lite skäggväxt i ansiktet, eller som har de här hårda, korta vid brynen. Det här är super för att ta de korta. Likadant bikini, armhålor. Där kan jag varmt rekommendera att köra med den när ni har de här korta, stubbiga hårna. Då är det detta som tar absolut bäst. Det är allergivänligt men har ändå en liten svag doft i sig. Så det är superhärligt att jobba med en riktigt behaglig doft. Och det är sånt här vax som jag vet att många har nytta av. Därför att även om vi jobbar med Euroblond, den tar de korta bra, men det här är snäppet bättre. Du får med dem, det omsluter sig så himla bra om rötterna, eller om hårstråna, så att de lyfter upp ur rötterna. Så är det någonting som jag kan rekommendera, så är det att man har den här hemma när man börjar bli lite varm i kläderna med vaxning. Den är supereffektiv att använda. Sedan har vi också Om, som är, det är väl den man egentligen säger är för herrar. Det är svag marindoft i den. Den är mycket flytande, så det blir en tunn, man får ut den väldigt tunt.
Och denna är anpassad för att kunna ta de här långa fina stråna också. Superhärlig doft. Jag kör den mycket på ryggar och nacken när jag har män. Sedan har vi Intimate 4. Och den är ju för intimvaxning. Och fördelen med denna gentemot att jobba med de andra vaxen, det är att den torkar mycket snabbare. Så är du relativt ny på intimvaxning, då skulle jag avvakta med den lite och gå på någon av de andra som tar lite längre tid att torka så att du får ut vaxet lite mer. Men är du van vaxare så är Intimate 4 superbra att använda vid intimvaxning just för att det torkar så fort. Så att du kan applicera på 1, 2, 3, 4 områden samtidigt och sen dra och applicera på. Det går effektivt och snabbt att jobba med det vaxet. Om man jämför med de andra där man kanske behöver vänta lite och stå och fläkta lite för att få dem att torka. Och jag kör gärna detta i armhålor också just för att det går lite snabbare och effektivare att köra behandlingen. Så detta kan varmt rekommendera till alltså intimvaxning och armhålor där du har kanske de här lite grövre stråna och du ändå vill jobba snabbt och effektivt. Så de här vaxen är väl de som är lite grundvax att jobba med. Och sedan har vi ju, som jag sa innan, vi har 13 olika varmvax. Så det finns något vax som kan passa alla. Detta är varmvax. Så nu ser jag era kommentarer lite sent. Jag försöker svara när jag ser dem. Detta är varmvax och de använder vi utan remsa. Så vi applicerar på dem, låter dem torka och så drar man upp en liten flik med fingret eller nageln och drar bort. Så de är helt utan remsa. Och vill man då jobba med större områden som sagt, då ska vi ta dem som är mycket flytande. Det är Fiorella, Kristallin eller Om. Så då kan man även jobba med större områden. Men nackdelen är att det blir ju lite större produktåtgång om man jobbar med större områden med varmvax. Istället för Intimate 4, nu fick jag fråga igen, jag ska då säga när jag får fråga, jag läser lite successivt. Intimate 4, som sagt, den torkar ju väldigt snabbt, så vill man ha något som kanske är lite långsammare att torka, då skulle jag väl kanske köra på Essential Rose eller på Euroblond. De är inte så flytande, för har du väldigt flytande i en intimvaxning då blir det lätt att det rinner och att du kommer inte få dem tillräckligt tjockt för att omsluta alla stråna där det är lite tätare. Som i intimvaxning och armhålor, där är det lite tätare hår och då vill du gärna ha något som omsluter ordentligt, alltså lite krämigare eller honungsstruktur. Så att någon av de vaxen som är krämig eller honung skulle jag rekommendera. Essential Rose, Euroblond, Boudoir, de är super. Så det är lite som sagt vad man är van att jobba med och hur länge man har jobbat med det. Men absolut så kan man kan ju använda samma vax till både och. Alltså jag skulle likväl kunna jobba med Euroblond både i ansiktet, armhålor och intimvaxning. Det är bara att vill man sen börja jobba lite snabbare så tar de lite tid, längre tid att torka för att kunna dra. Yes! Ni får bara fortsätta skriva frågor om ni har några. Jag känner själv att jag kan gå på lite intensivt här ibland. Nu ska vi se. Då går vi vidare och kika lite på remsvax och rollonen. När det kommer till remsvax, är man ovan vid att vaxa, då skulle jag köra på naturell. Naturell är lite mer honungsaktig i konsistensen, så att när man applicerar den så blir det inte det här tunna rinnande, utan den blir lite mer, den är lite lättare att föra med sig när man vaxar.
Däremot när du har vaxat ett tag, då är Crystal Ocean eller någon av de mycket flytande vaxerna superhärliga att köra med. Därför att du kan applicera dem så tunt och du kan även, du behöver mycket mindre produkt av dem. Så är med en spatel så får du ju ut, om jag kör vid halva ben så får du ut, vad ska man säga, halva av halva. Kör du framsida så får du ut halva framsidan på en spatel, därför att den är så tunt flytande. Så där sparar du väldigt mycket produkt när du har kommit upp i och blivit varm med att vaxa. Så Crystal Ocean när du är lite vanare vaxare och Naturell när du är lite nybörjare. Och självklart så kan du använda vilket du vill. Men just är du ny så börja med Naturell till du känner lite tryggare i att jobba med spatelteknik. Jag själv kör bara med remsvax, alltså med spatel. Därför att jag tycker att jag sparar produkt på att köra det. Det blir lite billigare när man är van och det går snabbt med det. Och sen kan jag också... Nu tappar jag ordet. Jag kan också kontrollera mängden med vax lite lättare när jag applicerar själv med spatel. Rollonerna är super om du är lite ovan med spateltekniken. Däremot så kan du inte med dem kontrollera exakt hur mycket vax som kommer ut. Så det blir oftast lite tjockare lager med rollonen än vad det kanske blir med Crystal Lotion. Och det innebär att du kommer behöva byta vaxremsa lite oftare. Därför att det blir tjockare lager med vax på remsan. Medan kör du med exempel Crystal Lotion och du får ut den väldigt tunt. Då kan du använda samma remsa lätt till halva ben och knä. Utan problem och utan att behöva byta. Men när vi kommer till remsvaxen på burk. Då har vi 7 olika sorter. Och jag tänker jag kan lägga upp sen om ni går in och följer oss på vår Facebook-sida Per-Henri-Gaard Protein Sverige. Så kan jag lägga upp en bild, eller om jag redan gjort det, jag ska kolla. Men jag ska lägga upp en bild på vad det finns för vaxer och vad vi rekommenderar. Jag kanske kan visa lite kort. Det syns inte så väl här. Nej, det gör det inte. Vi skippar den. Men där har vi i alla fall alla vaxerna och vad de har för fördelar, vilken textur de har och vad de rekommenderas till för hår och så vidare, om de har doft eller inte. Och där kan ni också läsa igenom och kika lite vad som ni tror kan passa er och vad ni kan trivas med. Och där finns för både varmvax, remsvax och roll-on. Så det är lätt att vägleda sig lite där då på vad det är just du är ute efter. Och sen får ni ju självklart skriva och fråga. Okej, nu hoppas jag verkligen att det här funkar. Jag blir 1000 gånger om ursäkt. Ibland så vill inte det tekniska riktigt som vi vill. Men jag fortsätter där jag var i alla fall. Vi skulle gå in på hur diagnostisera hudtyperna. Eller hudproblemen. Så att när vi har en kund som kommer första gången så är det jätteviktigt att vi kikar på kundens hud och på håren och gör en korrekt analys. Det som vi rekommenderar i första hand är ju såklart att vi har ett kundkort vi kan skriva på. Och där har vi kundkort på engelska från Per-Henri-Gaard. Jag hoppas att vi kanske kan få dem översatta så småningom också så att ni kan beställa i webbshoppen. Men det ligger på att göra listan just nu. Men det man kommer kika på i första hand, det är ju vad kunden har för typ av hår. Och sedan kikar vi på huden. Har kunden några hudproblem? Har man till exempel eksem? Har man psoriasis? Har man rosacea? Ja, men det kan vara olika saker som påverkar. Du kan ha öppna sår eller blåmärken. Då är det viktigt att också se vad kan vi vaxa på och vad ska vi avvakta med. Öppna sår och blåmärken så ska vi ju undvika. Det man kan göra är att man lägger lite olja på dem så att man inte får något vax att fästa just där. Däremot om det är operationsar eller så, då ska vi ju undvika att vaxa det området tills det har läkt ordentligt. Och sedan så är det ju också, ja, men vi har till exempel...
hudens skick. Alltså har man varit på till exempel microdermabrasion eller man har utsatt huden för extrem solning, så att du har solat precis innan och blivit bränd, då ska vi inte heller göra en vaxbehandling på det området. Inte heller om du använt starka kemiska peelingar eller hudblekande medel, då ska vi undvika att vaxa där tills det har lagt sig eller till man har väntat en liten tid. Vi ska inte vaxa direkt på åderbrock. Då kan man också göra så att man lägger lite olja på det området som ska vaxas, så att man inte är direkt på åderbrocken. Och det är ju för att vi inte ska förvärra det området helt enkelt. Sedan så kommer det till rosacea. Då är det också områden som kan vara lite känsligare. Så ska, har du till exempel en kund med rosacea i ansiktet och du ska vaxa, då är det viktigt att du väljer ett vax för känslig hy. Och beroende på hur pass känsliga de är, så kanske vi skulle avråda från vaxning. Vi kan ju som sagt aldrig ge korrekta diagnoser helt och hållet, för vi är inte läkare eller sjuksköterskor. Däremot ser vi någonting som verkar misstänksamt eller så, då undviker vi att vaxa på de områdena och ber kunderna att kolla upp det helt enkelt. Sen är det ju vissa mediciner som man ska undvika. Och där har du till exempel starka aknemediciner som kan ändra hudens kondition väldigt mycket. Så där rekommenderar vi inte att vaxa under tiden man tar väldigt starka. Och inte heller när man har den här väldigt aktiva aknen, då undviker man de områdena eftersom att risken är att vi kan sprida det när vi öppnar upp påsäckar och så. Kortison är ju också en medicin som kan tunna ut huden. Så det beroende på hur mycket kortison de tar och om de är väldigt känsliga, så skulle jag avråda från det. Ska vi se, jag bara fick ett litet meddelande där. Men nu är i alla fall allting igång. Sedan har vi även blodförtunnande mediciner. Då är ju risken för att blöda mycket större. Och likadant om någon har diabetes, har de väldigt allvarlig diabetes, så ska vi inte heller vaxa eftersom att de såren kan vara svårare att läka. Så vissa saker ska man avråda från. Så det är alltid viktigt att kolla med kunderna om de har några problem, om de tar några speciella mediciner som kan påverka vaxningen. För det mesta så vet ju också kunderna själva om de har några problem. Så att har man bara en bra kommunikation med dem, så brukar det inte vara några konstigheter. Men det ni själva ska titta efter, det är om ni har några sår eller är. Om ni har blåmärken eller åderbrock, eller om det är några hudsjukdomar eller väldigt solbränd hy. Just att vi inte är och vaxa någonstans där vi inte ska, utan är försiktiga. Nu kommer jag gå på lite snabbare eftersom det blev sån fördröjning. Ska vi se lite. Där. Så ska vi också fokusera på kunden. Vi ska hjälpa kunden att få bästa möjliga resultat. Vi ska också förklara och sätta realistiska förväntningar för kunderna. Alltså förklara, kommer de med för kort hår så kommer vi inte kunna åstadkomma en tillräckligt bra vaxning. Sköter de sin hud bra emellan vaxningarna, så kommer de också få bättre och längre mer hållbara resultat. Så det vi kan göra när vi fokuserar på kunden, det är ju att vi väljer rätt vax. Har vi en kund med känslig hy, så ska du välja ett vax som är anpassat för känslig hy. Har du de här korta stråna, så kanske du väljer ett vax för lite för just de stråna. Och är det någon som vill jobba med veganska produkter, så väljer du produkter som är veganska. Så det gäller att du hittar rätt vax till din kund. Och det är ju också lite vad du trivs att jobba med och vad du kan erbjuda. Det är ju den typen av kunder du kan få. Ju mer du kan erbjuda, desto fler kunder kan du såklart få in till din salong. Och som jag sa, som jag precis nämnde, att typen av hår och hud kan påverka. Har du en kund som är känslig, har du olika typer av hår, så kan du behöva anpassa vaxet lite. Och även för- och eftervården. Vi har ju för- och eftervårdsprodukter som är anpassade både för tatuerad hy och för känslig hy och för normal eller allmänt tillstånd på hy. Så att vi har olika variationer man kan välja då beroende på vilken hudtyp det är.
Och att vi kan ge rekommendationer hur kunden ska sköta huden. Men vi kan ju aldrig säga 100% att det här är en viss typ av hudåkomma, utan då ska de vända sig till läkare. Men vi kan ju däremot se att det är något misstänksamt och rekommendera dem vidare. Behandlingar fungerar bäst när det blir lite en rutin. Och det är ju lite av en självklarhet att kommer de tillbaka kontinuerligt och vaxa sig, så kommer de också få längre hållbara resultat. Jag brukar rekommendera mina kunder att komma var fjärde till sjätte vecka. Lite beroende på vilken typ av vaxning det är de gör. De som gör till exempel vaxning över läpp eller haka, de brukar vilja komma lite tätare just för att det inte ska hinna växa ut så mycket. Och då är det ju, då tycker jag det är jättebra när jag kan jobba med de vaxen som tar de här kortare stråna, eftersom att de inte vill vänta 6 veckor till att de vuxit ut 5, 6, 7 millimeter eller 6 millimeter, utan då kan vi gå på de lite kortare. Och där har ni till exempel den här Essential Row som är super att jobba med de här korta stråna. Det kunden gör före och efter behandlingen betyder mycket. Jag rekommenderar alltid mina kunder att pila innan de kommer till mig och försöka smörja huden emellan, för ju mer smidig och elastisk huden är, desto lättare är det att få bra resultat. För har du en hud som är väldigt torr, då är risken att hårstråna istället blir inåtväxta, för att det blir så många lager med torr hy som hårstråna ska ta sig igenom. Och är det då lite torrt och trubbigt, så är det inte alltid att hårstråna kommer ut. Och det är därför det är så viktigt att man pilar bort så många lager som möjligt och sen smörjer, för att du då ska kunna få ut hårstråna bra. Så det är någonting de kan göra hemma, skrubba och smörja, och det rekommenderar alla. Och som jag sa, så har ju Peron väldigt bra produkter som man då kan använda hemma emellan. Och de ska ni varje gång rekommendera för kunden, eller om ni har något litet kort där ni kan prata om dem eller visa eller ge med. Men det är jättebra just för att de ska veta också vad som finns. Så har ni en kund som har problem med inåtväxta hårstrån, då har vi ju till exempel den här produkten som hjälper dem för att pila bort, som är lite kemisk peeling i, så att man får bort de döda hudcellerna bättre. Så det finns produkter för alla som de kan jobba med hemma också. Och hudvård är halva behandlingen. När vi jobbar med produkter så har vi ju, detta är de produkterna som vi själva har i kabin, och de finns ju både i såna här sprayflaskor, och det finns i pumpformat. Det finns upp till några, tror jag, 1 liters. Jag vet att jag har oljan 1 liters i alla fall. Och vi har jasminoljan. Nej, vad säger jag? Jag blev trött nu när jag blev lite stressad. Först och främst så har vi Blue Lotion. Och Blue Lotion är en rengöringsprodukt som vi använder både innan behandlingen och efter behandlingen. Och den brukar jag applicera på bomullspads. Bara spraya på. Och rengöra huden med. Och jag brukar försöka att rengöra mothårs, så att man även rengör under hårna. Så applicera mothårs. Och den är superhärlig. Den innehåller bara 4% alkohol, så det är inget som är starkt. Men den är väldigt bra rengörande och antiseptisk. Så denna använder jag även efter att jag har vaxat, innan jag tar på någon olja eller så, för att stänga hårsäckarna igen. Och sedan har vi jasminoljan. Och denna brukar jag ta en liten droppe på en pads och applicera på huden efter att jag rengjort. Och det är för att skydda huden mot vaxet, så att vi inte får att det lägger sig på och drar med hud, utan att vi skyddar huden. En liten droppe räcker. Blir det för mycket olja, så blir det inte att vaxet fastnar på huden. Men en liten droppe gör också att det blir mycket lättare att applicera ut, och att du får med dig allt vax mycket bättre vid vaxning. Denna kan du även använda efter remsvax för att rengöra huden med, om det skulle vara så att du har en liten vaxrest kvar på huden. Sedan har vi produkter för känslig hy. Och nu hade jag inte den oljan här, men det finns både rengöring och olja som man kan använda både före och efter, som är anpassad då för känslig hy. Så de finns i såna här 500 ml pumpflaskor. De tycker jag är super att ha på min vaxvagn, för de är så lätta att använda. Och sedan har vi eftervårdsprodukter.
Och där har jag lite beroende på om jag jobbar på kropp eller i ansikte. Vi har Post Refreshing Gel som är en lugnande gel. Och den är super, super härlig att ha på de områdena som blir lite varma och lite irriterade. Alltså kör jag den i ansiktet så har jag nästan alltid den för att lugna så att de inte ska bli så röda om de går ut. Och likadant under armar och intim eller bikini. Då kör jag med Refreshing Gel. Och ska jag till exempel köra ben eller rygg, då brukar jag använda Moisturizing Lotion. Den finns också som pumpflaska. Men Moisturizing Lotion är lite återfuktande, så den kan man applicera på de större områdena. Och sedan så finns det även då i den här tatueringsserien, så har vi en eftervårdsprodukt för tatueringsprodukter. Så den finns att beställa på vår webbshop. Sen tänkte vi ska kika på lite före- och efterbilder. Och här ser ni att vi har gjort en ryggvax. Och detta är med vaxet Fiorella. Fiorella finns ju alltså även som remse till remsvax. Och där applicerar vi ju alltid med hås och drar mot hås. Så man får kika lite på områdena hur håret växer innan man börjar applicera. Och här har vi vaxat armhålor och här kan vi även ta de här korta stråna. Och då är det ju Essential Rose, jag rekommenderar om vi kan ta de korta stråna. Annars så rekommenderar jag 4-5 mm behöver håren vara. Men man kan komma åt de här som är 3 dagars utväxt om man kör med de anpassade vaxen. Här är lite grundläggande appliceringsteknik. Jag börjar alltid med framsida underben. Och då applicerar jag, ofta så vrider jag benet lite åt sidan, så jag applicerar halva då bort och applicerar andra halvan då bort. Och så brukar jag be kunderna att resa upp så att man spänner ut knät ordentligt. Och sedan applicerar jag halva knät då bort och applicerar den andra halvan av knät då bort. Jag applicerar aldrig rakt över knät. För att gör du det och du drar, då blir det risk att man sliter i huden istället. Utan applicera ena delen först och sen den andra. Så att ni inte riskerar att slita. Och det är likadant när ni applicerar och drar bort med remsvax eller med varmvax. Att ni alltid fixerar huden ordentligt och att ni drar längs med huden. För att drar man uppåt så riskerar man att göra blåmärken eller dra sönder huden så att den blir röd eller bränd. Så att alltid längs med huden när man drar bort. Och baksida så växer oftast håren utifrån och in, som ni ser på den här bilden. Så att när jag har gjort framsida och knän på båda benen så brukar jag be kunden att vända sig om. Och jag brukar be dem att sätta i tårna för att man också ska spänna ut baksidan av foten och vristen så mycket som möjligt så att man får med det håret. För ligger den så blir det ju också att huden väcker sig och då kommer du inte få någon bra fixering när du ska dra, utan risken också där att du drar med hud. Så att försök fixera så mycket som möjligt och be kunden att justera när det behövs. Så var inte rädd för att flytta kroppsdelarna lite för att ni ska komma åt så bra som möjligt. Nu ska vi se. Och borttagning. Det där var appliceringen. Här visar vi alltså appliceringstekniken, hur vi applicerar. Så vi applicerar med hås och vi drar mot hås. Och jag ska göra en liten demonstration om hur jag applicerar kristallin, tänkte jag. Så jag drar upp den här lite. Ska vi se. Kristallin är alltså det vaxet som är väldigt flytande. Det kommer i den här påsen. Och det är ju, när det kommer i påsen så är det små pärlor. Så till era vaxvärmare behöver ni de här små byttorna, de tomma vaxburkarna. Som ni sedan häller i pärlor och värmer upp och då blir de flytande. Och det ni ska tänka på när ni värmer vaxen. Smältpunkten på de här vaxen är 37 grader. Det är det på alla våra vax. Men sen är det klart att man riskerar att överhetta om man drar upp för mycket. Och det jag brukar rekommendera på just varmvaxen, det är att man
Låter det vara lite, alltså det ska vara smält på sidorna, men att det är lite trögflytande i mitten, så att nästan är lite hårt precis i mitten. Och så tar man från det runt omkring, just för att då håller det en perfekt temperatur där det nästan på gränsen är hårt i mitten fortfarande. Så det kan man göra just när man gör de här lite mindre områdena med vax i ansikt och så, man inte behöver så mycket vax. Då kan man gärna låta det vara lite osmält i mitten. Men då ska vi kika. Någonting som jag tänker med spatelteknik som jag tycker är jätteviktigt är hur man applicerar. Man ska ju alltid följa växtriktningen. Mina hår växer neråt så här. Så jag kommer applicera neråt och dra uppåt. Och när man applicerar så är det jätteviktigt att man håller spatlen upprätt och att man sedan pressar ner hårt så att man får det tunt och avslutar nere. Och det är också för att vi ska få med oss vaxet ordentligt, för då kan vi gå flera varv över. Men däremot, om man smörar, då är ju risken att det blir alldeles för tjockt lager. Och särskilt när man jobbar med remsvax, då är risken att det blir alldeles för tjockt ifall man inte vinklar upp spatlen och trycker och för det framför sig. Så nu kommer jag ta kristallin som är väldigt tunt. Det här är lätt flytande. Och som ni ser så får man ut det väldigt fint. Avsluta med lite tjockare där nere där vi ska dra. Och i och med att det här är så tunt så stelnar det väldigt snabbt. Som ni ser har det redan stelnat här. Och det är jättefördelaktigt när man ska jobba med större områden. När man har vaxen som stelnar fort. Och det är de här mycket flytande som gör det. Och så drar vi upp en liten kant så vi har någonting att hålla i. Och sen är det viktigt, har man stora områden som man jobbar med, då kan man dra sektionsvis så att man inte drar allt på en gång. Så då kan vi dra lite i sänder. Och självklart nu så skulle det strula för mig bara för det. Och så drar vi lite till och bort. Och det här vaxet är väldigt flexibelt, som ni ser. Så att det är inga sådana här som går av hur lätt som helst, utan det är flexibla vax, de är väldigt mjuka. Tänker jag applicera en gång till så ska jag försöka att inte göra det här misstaget. Så man ska tänka på spatelteknik. Jag drar vaxet, håller den upprätt och drar det framför mig. Och som ni ser, det blir en tunn applicering. Och det torkar jättesnabbt. Och så drar jag upp en liten flik. Så jag har något att hålla i här. Och så kan man dra det sektionsmässigt så att det inte ska ta för mycket på en gång. Och så har vi fått bort på huden. Så att applicera med en spatel och håll den upprätt. Tryck ner och applicera framåt. Och tänk på det. Inte smara utan att ni trycker och för den framåt. Vi kommer även lägga upp lite videos och vi kommer ha en hel del webbinar och föreläsningar nu framöver. Så att där kommer vi vara lite, jag vet inte riktigt vilken konstellation de har tänkt att vi ska jobba med än. Men vi kommer ha lite så här one-to-one kurser online där vi kommer även kunna visa lite mer teknik och visa lite film om hur vi gör och tipsar och så. Så att håll utkik för det kommer ut snart på våra sociala medier. Men där fick ni ändå ett litet hum om hur jag applicerar. Nu ska vi se om jag får ner den här lite igen. Så ni inte behöver se mig så stort. Så. Och här kommer vi nu till våra små hemmatips. Och jag såg att jag fick en kommentar här. Ja, jag är jätteledsen att det strulade så. Men båda de här videorna kommer ligga på både Facebook och på YouTube sen. Så ni kommer kunna se det igen, det ni missade. Så att var inte oroliga, ni kommer kunna se allting, jag lovar. Jag är jätteledsen för att det blev sånt. Ja, det här är andra gången jag håller så här. Och första gången så kom vi inte ens igång i tid. Så att jag var jätteglad att det funkade i alla fall. Men så är det, den här nya tekniken. Vi är inte riktigt 100% med den. I alla fall, hemmaråd och guidning, de
nu har jag ju redan pratat lite om de här produkterna innan. Men det som ni ska rekommendera kunderna först och främst, det är följ den här 24-timmarsregeln. Jag har alltid kallat den för 24 timmar, sen är det klart att vissa grejer kan man ju vänta längre till 48 timmar. Men det kunderna gärna ska tänka på när de kommer på vaxning, ni ska ha skrubbat innan ni kommer. Och sedan ha gärna löst åtsittande kläder. Så att har du till exempel vaxat benen, då är det kanske inte det skönaste att ta på tajta byxor när du har öppna hårsäckar. Utan att de gärna har löst åtsittande kläder när de går från behandlingen. Och detta kan man skriva lite i sina rekommendationer på sina egna sociala medier eller på bokningssida eller så, så att kunderna är medvetna om det. Sedan så rekommenderar vi ju oftast inte att man då bada i klor eller varmt vatten de första 24 timmarna, för att hårsäckarna är öppna och det kan komma in bakterier och göra att vi får hårsäcksinflammationer. Så undvik det, och det är likadant att ta, det är klart att de kan ta en dusch på kvällen, men försök rekommendera dem att ta en sval dusch eller lite kyligare dusch, just för att då stänger sig hårsäckarna istället. Duschar de för varmt så öppnar de upp sig och då kan de bli irriterade. Sedan så ska de inte smörja med någon lotion eller någon använda deo eller lägga på, framförallt inte peeling, för peelingkornen kan åka ner i hårsäckan och så kan det bli inflammationer i hårsäckarna. Så inga krämer eller någonting sånt på i alla fall 24 timmar, 24 till 48, det är alltid bättre att ta till lite kanske. Och likadant med solexponering, vi rekommenderar aldrig att sola de första 24 timmarna. Och är det så att det är en kund som är lite känslig, alltså får lite röda prickar efter, då kan vi också rekommendera att vänta ytterligare lite. Så att man väntar 48 timmar så att det hinner lägga sig när man går ut i solen, för annars är ju risk att det blir pigmenteringar på, eller vid hårsäckarna då. Pincett och rakning. Vi rekommenderar ju inte att man gör det mellan behandlingarna om man vill få de här långa, lite längre hållbara resultaten. För att rakar du, då måste du också låta det gå längre tid innan du kan vaxa. Och drar du med pincett, då kommer du inte heller i samma växtfas. Så ska du få det i samma växtfas och får du hålla så länge som möjligt, då är det ju det bästa att vänta emellan vaxningarna. Så 4-6 veckor. Och sedan så har vi ju då de här olika produkterna som vi rekommenderar. Vi har ju den här Moisturizing Lotion som är en vanlig hudlotion som är superskön att ha för kunderna hemma just för att smörja. Och vill man då istället ha ett alternativ så har vi ju Minimizing Hair Lotion. Hair Minimizing Lotion. Och den tillsammans med serumet minskar ju hårväxten, så det växer tillbaka tunnare och tar längre tid innan det växer tillbaka. Och kör man den regelbundet så kommer man få ett mycket finare resultat längre fram. Det är inte så att det försvinner helt och hållet, men det minskar och tar längre tid för det att växa ut. Och sen så har vi då serumet för ingrown hair care. Och när man ska jobba med intimvaxning, då rekommenderar jag alltid att kunderna skrubbar sig. För att man måste få bort de döda hudcellerna även i intimområdet för att det ska kunna bli så bra jobb som, alltså bra resultat som möjligt. Och sedan att de smörjer sig. Och då har vi ju den här ingrown hair care som är super att jobba med, eftersom att man ofta riskerar att få lite mer inåtväxta hårstrån just i vid bikini och när man ju vaxar intimt. Och då har vi ju för vi tar på trosor, vi har byxor som sitter tajt och då blir det att det irriterar hårsäckarna. Så att försök att se till att kunden smörjer, och den här behöver man bara lägga på kanske 2, 3, 4 gånger i veckan, så det är inget man måste ha varje dag, men att man jobbar med den regelbundet, och den är så lite pilande så att den får bort de döda hudcellerna bättre än vad en vanlig peeling får. Så att då kan man jobba både med den vanliga peelingen och sen med denna som även återfuktar och mjukgör huden. Så den är super vid intimvaxningar eller vid bikini när man har problem med inåtväxande hårstrå. Så den kan jag varmt rekommendera, och den är lätt såld ut till kund. För alla som har problem med det blir så här, yes, äntligen någonting som kan hjälpa lite. För det är superjobbigt för dem som har problem med det.
Men där kan man också påtala det här med peeling, hur viktigt det är att få bort de döda hudcellerna, eftersom att det är de som blockerar utförsgången som gör att hårstrået växer inåt istället. Yes. Och sen har jag lite vanliga frågor som brukar komma. Och hur lång är en behandling? Det varierar ju såklart på beroende på vilken typ av behandling du gör. Jag brukar säga att hela ben och bikini tar ungefär 60 minuter. Intimvaxning för mig ligger ungefär på en halvtimme. Underben 25-30 minuter. Så det är lite olika. Överläpp, haka går ju ganska fort och har liksom 5-10-15 minuter, lite beroende på hur mycket de har. Så det är ju sånt du får själv sätta dig och kika, men hur lång tid tar det för mig? Och likadant kolla då på produktutgången för just dig, hur mycket produkt går åt och hur mycket blir kostnaden ungefär per behandling. För då behöver du se så här mycket tid och så här mycket produkt och så här mycket vill jag tjäna på det. Men hur lång är en behandling? Ja, hela ben och bikini ska jag säga ungefär runt en timme. Och hur lång tid behöver jag mellan behandlingarna? 4-6 veckor är det vanligaste att rekommendera. Hur undviker jag inåtväxta hårstrån? Och det är det jag precis pratat om. Peeling och fukt. Det är jätteviktigt. Hur undviker jag torr hy? Och det är lite samma där, att se dem till att pila huden och smörja sig regelbundet. Att de har en lotion hemma de smörjer med. Då kommer du få bättre resultat. För att huden kommer inte vara så torr och det kommer vara lättare att vaxa. Du kommer få med stråna bättre. För hårstråna blir också torra när huden är torr och du inte har tillräckligt mycket fukt i huden. Och då är det lättare att de går av. Så att just det här att vårda huden bra hemma är jätteviktigt. Sen ska de såklart inte ha smörjt sig direkt när de kommer. Du får gärna duscha och inte låta bli att smörja sig den dagen. Är det normalt med röda prickar? Ja, skulle jag säga. En del får röda prickar. De har lite känsligare hy. Så det är helt normalt. Och där är det ju extra viktigt att tänka på just eftervården. Att man kanske använder då refreshing gel så att man lugnar ner huden direkt efter. Och denna finns ju även i mindre format som man kan sälja ut till kund. Så jag har flera kunder som blir lite rödprickade där jag säljer med refreshing gel. Så att de har något att smörja med hemma också. För den är superskön och lugnande för huden. Kan jag raka emellan? Det kan du. Men du kommer inte få riktigt lika bra resultat. Så det bästa är ju att undvika rakning mellan behandlingarna. Och varför kan jag fortfarande känna några små stubbiga hårstrån? Det kan vara flera olika orsaker. Det kan ju bland annat vara då att de har för korta strån när de kommer. Håret är i olika växtfaser, så några strån kan ju vara så att de är precis på väg ut. Och då följer de inte med vaxet. För de behöver ju vara så att, så att vaxet kan greppa om dem som minst 2 mm, men helst som sagt 4-5 mm för vi ska få riktigt bra resultat. Sen kan det också vara så att har de väldigt torr hy och torra hårstrån, då kan de gå av under vaxningen och då är det också omöjligt att få med dem upp igen. Så att där är det viktigt att tänka på att de ska återfukta huden ordentligt, så att minimera man risken för att det ska bli stubbigt kvar. Och går man sedan regelbundet så kommer det minska det här med att ha stubbigt också sen. Om man både sköter sig hemma och går regelbundet på vaxning. Ja, och då var vi nästan färdiga för idag. Och som sagt, ni får ju så gärna höra av er och skriva frågor. Och gå jättegärna in och följ oss på vår Facebook-sida. Perron Rigaud Pro Team Sverige. Och där får ni jättegärna skriva frågor eller ge förslag på tips ni vill ha och så. Och där kommer jag även lägga upp den här bilden nu ikväll på rekommendationer, vilket vax man ska använda till vilken hårtyp eller vad som kan vara bra och passa just dig. Så följ oss jättegärna på vår Facebook-sida. Och sedan så har ni också rabatt som är inlagda i era inlogg. Så går ni in på webbshoppen på Perron Rigaud. Så har ni de här rabattkitten till 30% rabatt. Och där har ni startkit som är super med både varmvax och kallvax. Eller vad heter det? Remsvax heter det. Så beroende på vad det är ni har behov av. Så är de här redan hopplockade och
jättebra startkit att börja med helt enkelt. Och det finns även lite annat ni kan kika på där inne med värmare och så också om man är i behov av det. Och vi har ju 4 olika sorters värmare. Vi har ett som är för 400 milligram, eller 400 grams. Och då finns det anpassat med burkar och det är framförallt för varmvax. Och vi har även 800 grams, 2 stycken. Ett som är en digital och ett som är med vred på. Och det är 800 grams som man kan använda då alla de här burkarna till. Och det finns även stora burkar som man kan fylla på med varmvax i. Och även sockervaxet går bra att använda i det. Och sedan har vi även en till rollonen, de här cartridge värmarna. Och de går även att köpa flera så man kan koppla ihop så man bara behöver ha en sladd till dem. Och det är supersmidigt när man jobbar mycket med det och behöver ha ett par olika. Så gå jättegärna in och kika. Har ni inget inlogg så hör av er till info@easygroup.se så kan ni få inlogg. Och vill ni ha sånt här litet prov på Boudoir så kan ni också höra av er till dem så får ni det hemskickat gratis. Så får ni testa på det lite. Och är det så att ni inte har några tomma burkar eller så kan ni beställa det i webbshoppen också. Och följ oss gärna på vår YouTube-kanal på Insight Cosmetics Group Sverige. Och som sagt, har ni några frågor eller funderingar så hör jättegärna av er. Och så tackar jag så hemskt mycket för idag. Ha det gott, vi hörs och syns.